Ja, god kveld til Bøyre Bjarten Tjurholm for Fylkaflotjen. God kveld. Og Aksel Johansen for Rianaflotjen. God kveld. Ja, det er jo veldig lagt inn i Atlanta og haft åreskiftet om el-åreskiftet om hvordan akkurat fiskevinner skal kjipast kommende årene. Bjarten Tjurholm, land begynner vi til her og spør at skal det gjaldast for fiskeratten det tidene vi har sagt at fiskeren er åkne for å følges? Så vi är törre fätan att Öjnland har form för gjald vid det galt där framöver. Men till svid lägger det inte till att gjald ska vara iviskottsbaserad. Och till svid tackar stöd tog jag att vi inte vill kassa ett rinder arende först av Vajo. Tog jag att fiskvinna är en hard risikovinna. Och till som är områden till där vinnan har så gav karma som möjligt kan lägga sin vis till rattes. Härifrån kan man tacka spårningen upp om ett gjald. Og akkurat tilmeld er så at vi krever et iviskottsbasert. Vil det si at du avviser spørningen om at leta fiskeretten til fære opp på sølet? Tandiskusjonen til vi ikke kom til en, men i halde røntene har jeg vist at fære opp på sølet, så er vant til fire at en parste av tilfansjene ender av ørenhånden, utlandske hånden, til ringte av fore fire kvør kjøper, og det vil si at det må ta være bedre at vi krever et gjald som snur seg om hva de vinner kasser avser her for å takke utgangspunkt. Aksel, det vi nå har haft Horsbjørn og Tjurholm sier at det som han sier så ganske utsatt at det er nok så vel omboende for det som samgången helst med de male folkadokkerne er jo eisende landstorsmannene fiskvinnemalen. Er det samt vi Bjørn og Tjurholm og i hessen her at fiskvinnene skal kjipast så leis at du må gjerne hava tilfansje gjald, men det skal være et avkast av en iviskåte? Nei, det er ikke helt samt, tror jeg. Så man hikker etter verandre kjipan, og det kjipan som det har haft siden 1945, så er det så leis at ødel ikke kunne slippe fiska. Til det er man skal kunne slippe fram med at, her til det er veri så at det er så politisk utlodda. De som var i vindet ta, de finker løyve, og så gjerne at nødgjrettene kom, så er det mer eller mindre tilvilt hvor det slår fram med at, men til en politisk avkjær. De har finnet seg løyvene avkjøpes, utlodda. Men jeg har samtidig sagt målet til å selge retten til å fiske bøyer. Og det er ikke sommerføren, ikke ødeleføren, sommerføren at det er rettelig større virer. Og da man kan selge noen bøyer som man finner utlodet, så man må også betale for å få det utlodet. Jo, men hvordan skal det så betale? Skal det først om man er oppe på sølet, eller skal det være så som Bjørn Tjurholm sier, at det kan ikke komme til at teka når bors ævsen her fyrin da vísu sig at ein vinningur stigar. Ja, tað sum kan gera, tað er at man útlutar ta, nei man jeb ein annan mata social öll ha mögulega sig framhet. Tí nokk so viktigt. Nokk so sum mögulega. So at til borgar vera við farna lukka. Og so er ta ein annan marsla sum stemmer kos kvørsleppur framhet, so tel man jald fyri sleppur framhet av fisk. Vi hatt jo er ta so at henta skipan sum tit atla sita verk at hon loyver ein kvørjun sum Axel Lindjo at sleppa framhet. Alltså, det att lova ödlen framåt, det lever ju demokratiskt och ser det kila gott. Spårning är bara hur det är hur ödlen ska släppa framåt. Vi har en vinnare som är igång, och det som är områdande vill jag halta, till det att vi gör det, akkurat som görs i alla vinnet för 800 år sedan, vi gör några karmar som är pura gröje, värdes nu som raksar pasten, veterinerar pasten och kvart och så inom, och vinnaren här släpper reglera sig själv innanför karmar utan politisk och iblandan. Det vill säga att du först en vinner som lever faktiskt ett egna liv med ett enkelt avsättande rejt som det allmänna sätter. Så kan William Johansson eller andra annars halda om bort det vi har sett här trejtarna som är galdant. Jo, så lovar du inte nu med öron framgång. Jo, men kvar är det ånden kan man säga. Ja, det kunde vara folk som har avfyr att äga kip och att driva kip och ha pengar till dem. Ja, ja. Men de kommer här en rymna möjliga för att vi är med investorer eller göra ylöver och en kipan, bära kipan i trygg nok och då får fortsättning så kan du ödla komma in. Ja, för det visste han så har Axel Johansson, så det vill jag med Johansson. Men annars, jag säger att ödla möjliga steg framåt, det vill inte ut till att skulle steg framåt. Det är inte plats till om man ska ha bordet att vinna, men att skulle ha möjliga så är det några som vinner kapplyserna. Och så får jag ta framåt så vinner kapplyserna. Och är det så som du hör Bjarna säger att så släppa? Som ikke fra med, eller ødelse? Så slipper som ikke fra med, men det har målekan til å slippe fra med. Og det er til det som er tøtning, og ødelse har målekan til å slippe fra med. Og er det det som du hører Bjarna si, at så slipper ødelse ikke fra med, eller ødelse får ikke fra med? Så ødelse ikke målekan først av livet, som ikke blir Bjarna. Så er det som det er i det. Skulle noen folk komme inn i vinnene, så skulle de ut og kjøpe løyve fra en av dem, så finner ikke løyve utlodet og kjøpes, og kjøpe det herfra. Ja, men så er det jo det, og hvordan vil du prøve det? Nei, jeg sier hvis det er en annen marsjnaver, så sier det at man ser det da. Så ødelse bjør seg fram. Så er det noe som vinner kappet ikke nå. Men hvor kunne vi ikke selge disse rettene som er i åkenferde folk? Hvor er det ikke bare å si at vi tar den opp på sølet, og så selger vi den til den som bjør mest? Ja,
ska minnas till att som fiskvinnar viskar det, så har jag handlare fram och tar alla flesta fiskvinnar av antal käppt eller som jag har sett. Det har alltså hänt en skifte, ögareskifte vid herr Peninger i mitteln. Ta ett hus och ta sig om att du ska dreja, så måste du dreja till laven in som är då. Och hur ska du göra det? Det är alltså rent tekniskt tyckligt utropbult. Är bortvis inte att är det nödja fiskelöjer, nödja fiskskaper eller landet så uppför sig som om att landet är vinn och säljer till laven till en triapast. Men man ska minnas till att fiskelöjer och fiskskaper är inte något som är stabilt. Det går upp och ner. Man kan se vi visst att kommande år har vi det här fiskelöjerna eller vi har finnit det här avtalen när vi öppnar vi utlänningar. Men hur ser det ut om tre år eller fem år vidare? Det är inte så att det är övervisst. Ja, men det som man säger inte att man ska försälja allt i morgon. Alltså att löven som uppdaterar jorden kanske in i att inte att man stora part löven är långa handla i privata marknaden. Så det krävs till för att att privata marknaden och till löven gänga sig ut för senare tills att jag. Då ser man för inte göra bryta allt kolvält att lavinna i morgon. Men man säger fram till för senare tills att jag kan finna några skipan som är smittlig och en evigänker att man kan röna några lossnar och vita och så där viska och så. Ja, vi har vi nu vet att his loan the baby ram. They were handled ever a chapter they were self. Quick hunt the almanac so she loot tag ut i handelskapen och få en vinnig på stort. Det ser man som privatfolk och privat visse få. Det kan det gott. Men det som jag säger till det som områdande tjocken, det är det här vi nu har sett in till det som Arjan Gernaka Karmar, som är gröjer, enfaldare och jökningskikter, och här vi har avsättningar av raxar och ökning sådana att vinnan kan leva ett visst löj utan politisk iblanda. Och i kommun, du ska ha en löjvistjald eller inte, det som vi lägger detta och det vi visar till att löjvistjald är närmast ökänd ärkänd, men man häver det som är ett iviskostbaserat jalt eller skatt, som vi grötter för nere av oss när politiska skivan ligger under vi. Och på att han vill landet få att ta urstökande omvis att EU-skott som vinner kastar av sig. Jo, men till en skivan som ösen tolmar prysen av de handlarna som är inne i samla skivan. Ja. Så man hickar efter till skivan så det hette det här idé, som det uppsatt i 2021 eller 2021, så var det så lades att det var troligt att komma in i vinna. Men det kom in i vinna måtte ta oss stora våase. Det måtte köpa inte bara skip, men köpa fyrstjöldag vi höjde 20 år fram och missade det. Det är stora pengar lite ut. Det gör det till att vinnan efter fagun arm blev rättliga skuldarbund. De som fortsatt att vinna tar en stora våase, penningar som handlar. De skulle fortsatt att hålla 20 år fram, några löver. Och som man hittar ett kan hända så igen. Så ser man till att han var ju som tog av sig, han var realistisk. Det hände stort efter att några stora svåra för fram. Är att fiskekapper minkar i, prysren av fiske minkar i och oljepris för bort upp efter. Det gör det att flöjre som har köpt fiskelöver dusch, landakaska vid kärchen, påskåsanen och peningastanen har avsett tap och vill nu ha VV och i fiskeratten ja, för att trycka som har tap. Det låter så att, men man ska minnas till att den större parten av flottan har inte troblöggande. Vi delar längre flottan som vi kan ta uppsjö av flottan. Tar har inte troblöggande som vi visste här, men vi har större troblöggande som personen av flottan av Heimalein. Här kan man säga att ta ett tuffare ut i byn Futsching, så är det en futsare östning. Det vill säga att man kan inte kasta det politiska skibarna för att prysen och att nu upphärda affärerna. Det är anker som futsar, och det vill säga att det här futsar en mätning vill de hilta som är särskilt och skilja gav. Att det så inte gynnt som det gynnt väl, det kan man så säga till spett, men det är inte visst, det är inte när gällde politiska skibarna. Det är kanske flott han gänger för. Nu säger du att under London ger det inte på den maten, det tar inte gällt för löver sådär som det var sånt ut kostar här. Men ta inn og støve an til dem som landskassan er som den er, at landet hever underskott av raksteren. Ja. Er det så ikke rett at jeg kan nega penken inn fra en vinne som kanskje hever et iviskott som vinnan ikke er bruk for å få renta kapitalapparatet? Men det er nettopp mitt poeng. Hvis du teker et iviskott baserer gjaldt, så det möjliga fyra som vi har brukat en egen år att här kan passa det in som vinnan i gasen inte bruk för. Men ska minnas till att det stora passa vinnan, hon kappas vid fiskvinn i öron London. Hvis du får in vid kassa 1 och lägger gjald av att vinnan har fått oss här, så är det större vantet för att passa vinnan i huvudskommarfyrelsen. Och för att huxa om att ta pengar in för att däcka ett underskurs av landen. Det är en alltför lagt tematisk och politiker som är på undan på att ta det rätta avgörande vi måste ju vanligare rationalisering. Får jag så mått i princip nu? Nej, det är så bättre än Jorun säger här på ett tid till att hvis man ska betala tillfällande för dem som att köpa löven så är man kapping vid vinnan i utlandet och det klarar man inte. Okej. Det kommer att tro på det, ja. Hvis man hickar rätt, vad händer det för dem? Løyvene vera kjøpt i det. Fyret av prysene opp, bare private marsleien, som er ferdig å kjøpe seg utlota og selge det vi er. Og hva hender det på grannlandet, i Østlandet, i Norge og i ES, akkurat det samme.
tilfansjalt er det akkurat samme måte, bare privata marsjene. Så det er ikke måneder mellom førerske vinner og utenlandske vinner om man brøyter skipene og synder. Det er bare det at det allmenne fjerde ikke partiet er snedet. Det er bare det allmenne fjerde ikke partiet, ja. La dere tog en gang veldig kjøtt. Vi skulle rundt med det her, vi spurte ikke om at det skal være togjere av marska, at skipene skal være togjere av marska løyvende, eller at det skal være en rotlande skipene. Og har vi lyst til samgångskjellet rett, Bjørn Djurholm, så ganger det innfyrer en av rotlande skipene. Er det her rett å gjøre det at vi nå har haft en av rotlande skipene, og vi sånn som støvene er, få øyelig tungt vi at gjøre noen brøytinger hvis vi har rotlande skipene? Ja, Bøye, først må jeg si meg hva rotlande skipene er. Rotlande skipene blir hodtek, og det blir synonymt ved at det er akkurat mye godt. Tackar vi det. Rotlande skipan och i munnar vi är ett här att två första löjve och det har vi inte sagt när det här löjve går ut. Det gör det. Hvis du tänker alla vinden där så kan man se hon är en rotlande skipan. Men här har vi den politiska myndlöjst att det är lagt inte. Och så ständer last och du ser att det är helt bra i 3-4. Och så ska du uppföra det. Och så ska vi viska skipan. Hvis du inte lever upp till avsättningarna här till Aram eller Ginge så kan alla vi tycka in. Ett släpp du alternativt inte hålla fram. Det vil si at den rotlande skipen har pjøsene ventes ikke å være noe odiøst, noe negativt. Så da du teker fiskevinnene, nå har jeg som å si at man kan si at du har TTA, men da du teker et kapitalapparat som er så dårst og så størst, så må du kunne ha vært en trygt fire av disse to som uleggere, det er veldig uleggere, og du heldet inn av disse karmene som avsetter er politiske skipen, som jeg sier, til det vi kanskje mangler allermest, så er du ikke å si at skipen ikke kaller frem, bare til noe arm eller runde. Så rotlande skipan, det er vestnokon som definerer den. Hva sier Axel, rotlande skipan, er hun god? Nei, rotlande skipan har vi haft, og det er heller ikke til en god skipan, og det er ikke for at det til. Det er jo heller ikke så lengt løyver som kanskje folkhavlokken melder til 12 var 15 år. Det er jo styrt løyver, og her kan man godt ha en fleksibilitet i løyvene. Det er en parst er kanskje i Avis Aramal, og en annen parst er på styrt trygjør. Alt pøst ikke å være øyne. Hva er det vantende tog at du har et rotlande løyve? Til det som var inne i her for løtt, så er at skipan som høyte frem til feisen ikke er. Ta løyven er i Rotlande, og køyre er rett og slett tøyerskøy, og kanskje man har forventning om at det ikke er oppsøpt første dagen, så venter man kanskje at det er verre enn mer enn tøyer. Det gjør til at det er nødt til å vinne, at de skulle kjøpe rettene og gjøre litt ærmål frem. Så det kan man rett og slett våre, altså at man vet ikke hva det hender i fiskevinnene om tøyer, man vet ikke hva man kreler under forrige om tøyer, man vet ikke hva oljeprisen er, og man vet ikke om det er marsjene for man kreler. Jeg prøver samt om vi akser. Ovisan enda har risiko vinnan ger til at man kan ytla ærgjera politiskt i så stort aramal hos og landets lagen skulle være. Tog man da være en avvis trygt til at tog som er i vinnene, hvis han oppfører seg rett og korrekt, og til å være nye hendte her lagene som nå kommer fra gjerne av karmene som nøye være, så vi får denne kjipen. Jo, men hun har sagt at det skaper en allnøye av kapitalisering. Det er ikke nødvendigvis. Som tingere raksten til flottan. Det er det som jeg begynner å si, hvis du innfører det her som jeg kaller for så vil det altså selv trøste prøvelsen de gjør, ønsken er jo ikke det. Vi tar ta oss om synertrykket som gjør i Elvin, her har man ikke gjort noe igjen. Nettopp fire er at Thomas Seldy kjøpte i Elbruk, for å få prøvelsen de gjør, er lett ikke å ta det gjaldt, det har blitt ikke gjort, nemlig som et større anbud til politiske myndigheter. Jan, Aksel, du var siste året som gjør oss vidt. Ja, det har kjøpt omsettelighet. Det var kanskje også med skuldre til å ta oss, det kommer ikke til. Så alltid er det at det kommer til utrørerflåten. Så jeg vil ikke ha omsettelighet her på en. Og her er det heller ikke tilfangskjeld. Men jeg er vervet til ultraflottene som er lytel, støtt og vervet, og ikke hever så større kapital som øre vinner, og til tøttene kan det heve den rundt om Atlanten. Men det kommer til større personer flottene, større skip, her er det større penger i bjøy. Ta øye av hva skal heve omsettelighet, men skulle heve omsettelighet nærmest, så er det også nøyet om man skal ha rett til å selge, men så er det også kjøpte på måneden. Ja, er det samme ved Aksel, at omsettelighetene er kanskje være større, og ut i større, eller man sier ut i større personer flottene, enn det er det. Ja, takk for ditt, Bøyer. Takk. Kjære så vel, Hunne. Takk, Bøyer. Ikke mer fra åkken i kveld.